Hej allihopa! Nu börjar det droppa in folk och jag tänker att jag börjar med att presentera lite kort. Jag heter Camilla Burvall-Tran och jag jobbar som projektledare här på Stockholms kvinnohistoriska. Och alldeles strax ska vi få höra en historielektion om kvinnor och Iran, revolution, sexualpolitik och slöjan av Fatane Farahani som är etnolog vid Stockholms universitet. Och i våra historielektioner ger vi tillsammans med inbjudna forskare och experter en historisk kontext till aktuella ämnen och brännande frågor. Man behöver inga förkunskaper för att lyssna och det går att ställa frågor under tiden som vi plockar upp sen i slutet, några stycken. Och idag är det ju 2 månader sedan upploppen i Iran startade. De startade efter att den 22-åriga kurdiska kvinnan Jina Mahsa Amini greps av den iranska sedlighetspolisen. Enligt dem täckte hennes huvudsjal inte håret tillräckligt och 2 dagar senare var hon död. Och när vi bokade den här historielektionen kort därefter så var det väldigt svårt att veta vad som skulle hända under den här tiden. Idag, 2 månader senare, vet vi att många människor har dött och blivit fängslade. Och vi vet också att röster fortsätter att höjas både inifrån Iran och utifrån. Den här veckan kom även nyheten att det första dödsstraffet utdelats i landet. Och i medier kallas upploppen allt oftare för en ny revolution. Och för att förstå samtiden krävs en historisk kontext och den ska vi få här idag. Nu är det dags för mig att välkomna dagens talare, Fatane Farahani, in i rutan. Välkommen in. Hej. Hej alla. Jag skulle gärna vilja börja med att tacka Stockholms kvinnohistoriska och alla ni som är här som jag inte ser. Tack för att ni vill tillägna den här eftermiddagen med mig. Som Camilla sa, jag är etnolog, jag är ingen historiker, även om jag ska ge en historielektion här. Och jag är en etnolog med ett genus- och feministiskt perspektiv och genom att placera mitt eget personliga historia som ni kommer att märka. Göra en rätt in till omöjlig uppdrag, nämligen att ge en överblick över den iranska postrevolutionära sexualpolitik som sträcker sig över 43 år och den ständiga motstånd som har pågått i Iran under alla dessa år. Förutom den komplexa historien, den långa tiden av både förtrycket och motståndet, jag ska också göra det i en jättesvår situation genom att jag tillsammans med många andra befinner mig i diaspora i en helt annan kontext som formas av för det första en dominerande singel narrativ, en berättelse som kanske ibland berättar eller identifierar kvinnorna från Mellanöstern bara som underordnade muslimer, offer, eller presenterar dem som mystiska varelser, förföriska, eller presenterar dem som det som har ökat under de senaste åren i Iran, väldigt skönhet fixerat genom att operera sina näsor fram och tillbaks. Eller nu för tiden under de senaste 2 månaderna, de här heroiska bilderna av de här unga tjejerna som har förvånat en värld. Och allt det här i en väldigt islamofobisk och rasistisk kontext som vi befinner oss. Och den här kontexten har format mitt arbete, mitt forskargärning under alla dessa år som jag har hållit på denna forskning. Att hur ska jag ge en berättelse som är både lojal mot mitt eget historia och de kvinnor och män som jag har intervjuat, som jag har forskat om under alla dessa år. Och jag har gjort det här i ett kontext som formas eller är väldigt baserat på brist på kunskap,
Men den här brist på kunskap också skapar kunskap. Någonting som jag har märkt under de senaste dagarna när jag har blivit kontaktad av många journalister på många olika branscher. Och plötsligt alla har upptäckt att jag är forskare. Och många gånger de kontaktar mig för att jag är iranier. Och sen märker de att jag har forskat om ämnet. Och då blir det ofta så att jag måste tillbringa en hel tid för att utbilda människor om saker och ting. Och den här har jag märkt att hur den här bristen på kunskap också skapar kunskap. Hur nivån på diskussionerna ligger på något annat ställe. Att jag måste förklara varför jag inte bränner min slöja. Utgår från att jag ska ha en slöja. Och varför ska jag göra det i Sverige? I ett kontext som jämför kvinnorna som bränner slöja i Iran med BH-bränning eller bra-burning i den västerländska kontexten. Så att, för att själv kunna förstå vad som händer. Så att det här var bara några få exempel av de här brister på kunskap som på något sätt placerar diskussionen helt annat ställe, helt annat. Så att när och hur kan vi prata om det? Så jag vill börja med en personlig berättelse. Det är den 1 februari 1979. Jag är 12 år gammal. Hela min familj sitter framför vår lilla svartvita tv som visar Ruhollah Khomeinis återkomst till Iran efter 14 år i exil. En utländsk reporter frågar Khomeini hur han känner sig inför att komma tillbaka till sitt hemland efter så många år. Utan tecken på några känslor och med en robotröst och uttryckslöst ansikte svarar han ingenting. Plötsligt ser min farfar med ilska i rösten. Han är en hjärtlös grim man. Hur kan han säga så? Lita inte på honom. Sen förklarar farfar hur hans hjärta brukar slå lite snabbare varje gång han återvänder hem till sin by Farahan efter att han har varit hos oss i en vecka eller så i Teheran. Hur kan man säga att han inte har några känslor av att återvända hem efter 14 år? Särskilt när landet otåligt väntar på honom. Min farfar, en formellt utbildad man som varken kunde läsa eller skriva, var utan tvekan den första som varnade oss unga för Khomeini. För en självutnämnd allvetande generation fylld av revolutionär glöd är min minne av farfars svar på den okänsliga Khomeini levande och bestående. Tillsammans med många iranier har jag idag upplevt mer än 2 månader av hopp, lycka, smärta, ångest, beundran och hjälplöshet. Jag minns hur jag under de första 2 veckorna av det pågående feministiska uppropet kämpade med min familj och vänner och sa: den här julen kan vi också säga att vi ska åka hem. Detta skämt är redan uppskjuten till den iranska nyåret i mars. Mitt skämt har sitt ursprung i 35 år av påtvingad exil. En sak är säkert. Jag är långt ifrån känslolös när, om jag någonsin kommer hem igen. I min dröm sitter jag i ett flygplan på väg hem till Iran, håller min dotters små händer och gråter. Hon frågar mig: mamma, vad är det? Hur känner du? Jag kan inte svara henne. Jag bara frågar. Jag bara gråter och hittar inga ord. Men jag är full av känslor och jag tänker tillbaka på min farfars ilska. Hur kan han säga att han inte hade några känslor inför att återvända hem efter 14 år? Han är en hjärtlös grim man. Lita inte på honom. Revolutionen och dess påföljder är ingen händelse som ligger bakom mig, utan snarare något som har format den person jag är och påverkat mina rädslor och förhoppningar i och för världen vi lever i. Jag kan inte föreställa mig själv utan revolution eller min tvingade exil som en av dess påföljder.
Hur skulle mitt liv se ut om revolutionen inte inträffat? Och om jag inte hade migrerat till Sverige? Hur skulle jag se ut? Vilken typ av person skulle jag vara? Liksom, jag inte kan lämna iranier i mig bakom mig. Jag kan heller inte ta bort migrationen, svenskheten i mig. Och nu ger jag in personliga och akademiska. Nu kommer jag ge en personliga och akademiska överblick över vad som ligger delvis bakom det som händer i Iran nu. Den här bilderna som ni ser, det som ligger på höger sida är högst upp ligger, jag står där med flera av mina klasskamrater precis när revolutionen var på väg att hända. Och bilden där nere, det är ett par år efter den obligatoriska slöjan när jag gick på gymnasiet. Och redan där ni ser att hur vissa av oss liksom struntade i denna i vår klassrum. Så den här sättet att på något sätt tvinga fram, flytta på gränsen har funnits. Om man googlar efter före efter revolutionen och kvinnornas roll, ofta ser man antingen den bilden som är på högst upp av det, hur kvinnorna såg ut före revolutionen, och den som är där nere liksom, som bilderna efter revolution. Och jag skulle påstå att de här två bilderna, båda två är problematiska. De båda ger en bild av det som var före och efter som inte stämmer med verkligheten. Och genom att ha min egen bild liksom, försöker jag liksom ge en annan nyanserad bild. Bara att ni kan åtminstone föreställa er. Så i den här en timme som vi har, som kanske redan har 10 minuter gått. Jag kommer genom att placera mig själv, som ni har märkt. I det som har hänt efter Iran, i Iran efter revolutionen. Jag kommer fokusera på tre saker. Först kommer jag prata lite grann hur den iranska islamiska perspektiven ser på kvinnors sexualitet. Sen kommer jag gå över lite grann olika saker, lite kronologi över saker och ting som hände efter revolutionen, den postrevolutionära sexualpolitik. Och sen kommer jag prata om slöja. Hur slöjan både i sin närvaro och frånvaro formar kvinnors sexualitet och varför den är så mycket kopplad till den islamiska regimen identitet som alla säger. I min forskning har jag delvis studerat iranska kvinnor och män syn på sexualitet och deras uppfattning av sina egna kroppar och sexuella begär. Och jag har försökt att förstå människors erfarenhet av migration genom att använda länsen av genus och sexualitet. Jag har försökt att förstå hur genus och sexualitet påverkar anledningar att människor bestämmer sig flytta, processen av migration. Och sen hur de blir kategoriserade som så kallade muslimska män eller kvinnor när de kommer i olika diasporiska rum. Min forskningsfråga har varit att vad är det som formar den åtråvärda heterosexuella feminitet och maskulinitet i iranska kontexten? En av anledningarna att jag har valt att använda sexualitet som en analytisk lins för att förstå människor erfarenhet av migration är att sexualitet har alltid varit en markör för att skapa skillnad mellan människor historiskt, både i den här orientaliska diskursen, nämligen sättet att väst titta på människor som kommer från så kallade orienten, och den occidentalistiska diskursen, nämligen den syn som finns om väst i orienten, har alltid sexualitet använts som en markör för att uttrycka skillnad, för att presentera sig själva som civiliserade och de andra som icke civiliserade. Jag ger ett exempel för att tydliggöra. Till exempel
den här bilden av så kallade orienten eller de andra människors sexualitet även i Afrika och andra har varit i västerländska kontexten har presenterats de som har polygami, de som är icke-civiliserade, de som är barbariska på grund av vilken sexuella relation som de har. Och nu får till den självklart som ni många av er vet att homosexualitet används som en signifier. Vi är så civiliserade, vi har open relation. Vi har homosexualitet, vi är liberala medan de andra är inte det. Och i orienten till exempel i Iran också man använder sexualitet och familj- och genusnormen för att presentera sig själv som civiliserad. Att västerlänningar är lösaktiga. De har ingen respekt för familj. De bara ligger med vem de vill. Deras barn är inte riktigt uppfostrade. Som de använder också sexualitet som en markör för att presentera sig själva som civiliserade. Och de andra som icke-civiliserade. Så att, och för mig var det intressant att se liksom, för människor som har kommit från Iran till exempel till Sverige. Har levt på båda av de här sinnena. Hur de förhåller sig, hur de navigerar kring de här diskurserna för att liksom konstituera och forma sin egen sexualitet. Och även om Iran har aldrig varit en koloni och koloniserat, men iranier sätt att se på sig själva har, och förhåller sig till så kallade väst har alltid format deras identitet i relation med vad de är eller vad de inte är i jämförelse med västerlänningar. Antingen man presenterar sig själv att vi är lika civiliserad eller till och med mer civiliserad eller vi är närmare fransmännen eller spanjorer jämfört med liksom de grannländerna till exempel. Så att man har alltid liksom tänkt på sig själv liksom i relation med de andra. Och för mig som sagt det här att använda sexualitet som en analytisk verktyg har hjälpt mig att förstå människors erfarenhet av den här kontinuerliga förhandlande för att forma deras kroppar och sexualitet. Och nu kommer vi eftersom jag ska använda sexualitet då frågan är okej, hur ser islam på sexualitet? Vad är den islamiska synen på sexualitet? Åtminstone den feministiska läsningen som jag har eller de människor som jag använder. Så att ett begrepp som flera har använt bland annat den iranska historiker, iranska-amerikanska historiker Afsar Najm Obadi använder begreppet islamicated sexuality, betyder en sexualitet som reduceras bara till en aspekt, nämligen islam. Och den här att studera, prata om kvinnors och även mäns situation i orienten har alltid varit en väldigt svår balansgång att antingen man associerar allting till islam, att islam är ansvarig för allt, eller det har inget att göra med islam. Och många forskare har skrivit båda de här synen, det här dikotomin svart och vita är problematiska. Att fokusera på hur islam, hur religion som en av faktorerna som påverkar människors liv, påverkar deras liv, är väldigt problematiskt. Samtidigt att säga att det här har inget att göra med islam är också problematiskt. Så att hur, och i min studie har jag försökt att liksom se hur jag måste använda islam som en av de här diskurserna som har format samtidigt uppmärksamma klassaspekten, genusaspekten, utbildningsnivå, om man kommer från urbana eller rurala area, hur länge man har bott i väst, som olika faktorer som påverkar och inte bara titta på islam. Och nu om ska vi titta på den islamiska sättet, liksom, den läsningen som jag och många andra har, att för första är det liksom islam celebrate, glorifierar sexuella njutningen som ett legitim rättighet för troende muslimer.
Om du är en troende muslim, då måste du ha en aktiv sexualliv. Om du inte har en aktiv sexualliv, då är du inte riktigt troende. I motsats till kristendom som har celibacy till exempel, islam reject, liksom, refusar liksom, celibacy till exempel. Men självklart den här glorifieringen av sexualitet har en väldigt stark genusaspekt. På ett plan liksom man erkänner kvinnors sexualitet som aktiv. Man använder begreppet fitna som kanske många av er vet. Som ärligt talat mitt eget namn, fattande, kommer därifrån. Det betyder att liksom någon som har kraft för att sedus, för att förföra, för att skapa bröd på grund av sin skönhet. Men man använder den här erkännande av kvinnors sexualitet. För att kontrollera det. För att den är så aktiv. Den är så stark. Så män har inte, män kan inte avstå. Eller man kan inte motstå det. Så att man, den här erkännandet används. För att trycka ner det och kontrollera det. Den här erkännande av sexualitet är också en aspekt att islam rekommenderar tidig äktenskap för att den inser att den här sexuella driften som finns i människor, den har varken något värde av att vara god eller dålig, men den finns där och det enda sättet vi människor kan göra det, göra den legitim, är att vi måste kanalisera det inom familjeramen. Så därför allt som händer inom familjeramen, inom äktenskap på arabiska nikah, är en hälsosam sexualitet. Allt som händer utanför det här, det är en ohälsosam sexualitet. Det är därför islam rekommenderar tidig äktenskap. Så fort som människor kommer i kontakt med sina sexuella begär i pubertiteten, då måste de gifta sig. Det rekommenderas att de ska gifta sig för att kanalisera sexualiteten på rätt sätt. Det är därför liksom många gånger det finns brist på sexualutbildning, för att man har inte ens hunnit att komma till det här åldern då. Och i min studie det var många kvinnor och män som glorifierade den här sexualutbildningen i väst. Och tyckte att själva sexualutbildningen i väst kan leda till att man har en bra sexualliv. Och en av problem som vi har gett, vi har aldrig lärt oss om sexualitet. Och det är en annan aspekt om sexualkunskap som jag har märkt i min studie, är att själva kunnande, själva kunskapen om sexualitet placerar många kvinnor som icke-kristna. Att när du har kunskap om sexualitet, själva kunskapen betyder att du har erfarit. Och vi har ett begrepp på persiska som säger att cheshmogushbaste betyder att en bra kvinna, en bra kvinnlighet, kiskvinnighet är en kvinnlighet som ögonen och öronen ska vara stängda för att få information om sexualitet. Och flera kvinnor delade med mig att hur, när de visade till sina partner att de kunde det ena eller den andra om sexualitet, och då ifrågasatte de att om de har haft sexuell erfarenhet tidigare eller inte. Så att själva kunskapen ifrågasätter din sexuella praktik, tidigare sexuella praktiker. Så det här var synen som finns om islam kort. Nu kommer vi, okej, vad hände efter revolutionen? När Khomeini kom februari, 1 februari 1979, och mindre än 2 veckor själva liksom maktövertagandet hände, revolutionen liksom tog plats. Det första som Khomeini gjorde mindre än en månad när han anledde, att han avskaffade family protection law som fanns inom iranska lagen och ändå liksom erbjud vissa rättigheter till kvinnor. Och 3 mars 1979, fortfarande mindre än en månad än hans ankomst, han sa att kvinnor kan inte bli domare på grund av att de är för känsliga. Tidigare kvinnor hade organiserat en demonstration för 8 mars,
Och tidigare, men Khomeini kom med överraskande besked 6 mars, överraskande inom situationstecken, som många tycker att varför vi blev överraskade, det är någonting som jag återkom med senare. Det rekommenderade att kvinnor ska bära hijab när de går på arbetsplatsen. Och den här planerade demonstrationen som för mig personligen är väldigt glädjande, någonting som vi många iranska kvinnor har känt under 40 år, att det här är som en parentes liksom, i historien, som förutom de som har varit där och ja, de som forskar om iransk historia och framförallt iranska kvinnorörelse är medvetna, men självklart liksom i historiebeskrivningen som kvinnor och män har lärt sig i Iran har aldrig nämnts det här. Plötsligt de här dagarna, de här 5 dagarna som började från demonstrationen 8 mars, det är någonting som alla pratar om. Alla kommer ihåg, alla pratar om liksom, hur kvinnor organiserade sig, och den här glömda historien plötsligt liksom har blivit liksom center of attention. Så att den här demonstrationerna som tog 5 dagar mötte mycket motstånd. Kvinnor blev misshandlade, fick höra alla möjliga ord, att de var horor, att de var västerländska västoxikater, de var påverkade av västerländska värderingar. Och det här är någonting som har pågått, att iranska regimen alltid kopplar vad som händer till västerlänningar, det är inget ny fenomen. Och det här är bara några få bilderna som ni ser. Någonting som iranska kvinnor kommer aldrig glömma, och det här har varit också en motsättning i iranska både vänsterhistoria och liberalerna, är att liksom kvinnor fick nästan obefintlig stöd av männen, eller framförallt deras organisationer, för att de flesta tyckte inte att hijab var någon viktig fråga. Är ni förvånade? Det är alltid kvinnofrågor är någonting som ska prioriteras. Och det här är någonting som vi har alltid burit med oss, och även de här dagarna liksom, ärligt talat, även om jag självklart tycker inte att hijab är det enda frågan, att människor är ute, kvinnor är ute, så fort som någon, framförallt en man, ser att hijab är inte viktigaste frågan. Liksom. Jag känner att hela min nerv reagerar. Liksom. Så det är inte upp till er att säga att om hijab är vår enda fråga eller inte. Även om självklart det är inte enda fråga. Och jag kommer i fortsättning visa att liksom, hijab är kopplat till många andra saker. Och efter de här blodiga demonstrationen och våldsamma regimen förbjöd firande av internationella kvinnodagen. Någonting som de flesta av iranier, både själva är mycket självkritiska, varför vi litade på Khomeini, varför vi lät det här hända. Och självklart liksom många lojalister, många liksom säger det är vänster, det är leftister som har gjort det här, liksom väldigt kritiska av varför vi inte se som, vad som händer. Och nu vill jag gärna ge 2 exempel då, av västerländska intellektuella som var involverade eller liksom visade intresse i vad som hände i Iran. En av dem är Michel Foucault, som under när revolutionen hände, han jobbade för 2 italienska tidningar och reste 2 gånger i Iran och träffade Khomeini när han var i Paris och skrev ungefär 15 artiklar om Iran. Han, som många av er som kanske lyssnar, vet att han var väldigt kritisk till västerländska modernitet, och i hans skrivande liksom, han liksom glorified det här antimoderniska revolutionen av muslimer. Han såg en kollektiv vil, som han sa, som kommer nerifrån, en politisk spirituality, så att han glorifierade den islamiska revolutionen och vad som hände väldigt mycket.
Foucault har blivit mycket kritiserad. Jag själv har skrivit en del i min avhandling om det här. Hur hans romantiseringsbild, hur hans orientaliska stereotyper, exotifiering, generalisering har liksom varit i vägen för att se vad som händer. Och självklart liksom det här på något sätt det var inte så konstigt, för att hans genusblindhet är någonting som många feminister har skrivit om, att Foucault trots att har bidragit mycket, många feminister har använt, men många har varit kritiska att han har varit en genusblind. Och i den iranska revolutionens analysen av iranska revolutionen, den har varit väldigt, väldigt närvarande. Men en annan person som var en annan västerländsk person som var inblandad var ju Kate Millett, den amerikanska feministen som blev inbjuden till Iran av många kvinnoaktivister och faktiskt var med alla under de 5 dagar demonstration och har skrivit, som ni ser, en bok, Kate Millett Going to Iran, hennes memoarer om vad som hände de här dagarna. Hon tillsammans med andra iranier gjorde en film, 15 minuter lång film av det som hände de här dagarna. Och så medan Kate Millets berättelse försöker visa komplexiteten, olika röster och framförallt kvinnorösten, och faktiskt hon har skrivit i sin memoarer också, hon har till och med lyft upp en del av iranska män, även om de var få, som var med i demonstrationen och stödde kvinnor och frågar liksom om hon kan hitta några amerikanska män som skulle vilja gå liksom under den tiden framförallt försvara kvinnors rättigheter och till och med vara villiga att bli slagna, vilket många män och kvinnor gjorde de här dagarna. Så att, och flera journalister i Frankrike och kvinnoaktivister tänkte att nu går vi att träffa Khomeini för att liksom se vad som händer. Och Khomeini ställde krav, surprise, surprise, att kvinnor ska bära slöja om de ska träffa. Och då ringer alla de här 15 kvinnor som skulle dit till Simone de Beauvoir och frågar att om de skulle göra det. Och Simone de Beauvoir säger rakt och tydligt nej, absolut inte. Några av de här kvinnorna åker dit i alla fall till Iran, och enligt beskrivningen där jag har läst liksom dem, Khomeini kom i 10 minuter och var väldigt respektlös mot dem. Så att ni ser ju liksom att min farfar verkade lite smartare än Foucault till och med. Så det är just det här att man ska försöka liksom vara lite nyanserad och lite förstå vad som händer. Att det var inte bara vi iranier som inte hade någon demokratisk bakgrund, demokratiska institutioner som blev lurade eller vad man säger. Så att det här hände även liksom många i väst som var mycket också imponerade av vad som hände då. I fortsättningen, om vi ska fortsätta över den här kronologin lite grann, väldigt selektiv van, är att april 1979 referendum hände och 98% enligt islamiska regimens narrativ röstade på Islamisk republik. Den fråga som de ställde att liksom Islamisk republik yes or no. Så att folk fick ingen annan alternativ var tillgängliga, Islamisk republik yes or no. Och många människor röstade, men samtidigt för ett land som människor har aldrig röstat. Liksom, jag minns i min egen familj i alla fall hur även min farfar och många andra tyckte att självklart måste de rösta, för att det här att ha en stämpel på deras legitimation var viktigt och de var rädda att någonting skulle hända dem, att de inte kunde bevisa att de blev liksom av vissa rättigheter och sådär. Så att den här referendum i alla fall hände i den här kontexten. Sen i december 1979 den här islamiska republiken konstitution kom fram, och i den här konstitutionen familjen och fokus på kvinnors roll som mamma var ju väldigt liksom fokuserat. Juni 1980 Khomeini kallade för en administrativ revolution, engelab eduari, vilket betyder att liksom kvinnor skulle inte kunna gå till sina arbetsplatser utan slöja. Senare hände islamisk kartera revolution på universitetet för att liksom stoppa studentmovement som har alltid, studentrörelse som har alltid varit väldigt livlig i iranska politiska händelser, och det märker vi idag i de här dagarna också.
September 1980, kriget mellan Iran och Irak började. Under den tiden de började det första kvinno-newspaper som lyfte upp liksom den muslimska kvinnan som frivillig accepterar polygami, som accepterar att custody, vårdnad av sina barn ska vara mannens rättighet. En annan aspekt i relation med sexualpolitiken som är viktig, det är självklart, handlar om familjen och planering av birth control, eller liksom familjelivet. Om ni tittar på den här diagrammen, att ni ser ju att liksom under 1960-1970-1980 eller liksom när revolutionen hände, de flesta av iranska familjer hade 5-6 barn. När revolutionen hände och kriget därefter, Khomeini och kompani liksom ville exportera islamiska revolutionen i hela världen, och de pratade om att vi ska ha en armé av 20 miljoner och därför liksom uppmuntrade att kvinnor ska föda så många barn som möjligt. I samma linje de abort blev förbjuden, det kom restriktioner för birth control och men efter kriget, liksom, många människor, det är liksom ett samhälle som inte har planerat för den här, att ett land med 35 miljoner och nu är det Iran 80 miljoner, att den här ökningen av befolkningen som samhället var inte beredd på. Jag minns den aspekten som hände när jag var i Iran, liksom plötsligt skolorna som vi gick som var från klockan 8 på morgonen till 2-3, plötsligt man märkte att man hade brist på skolor, därför skulle man ha en shift på morgonen, en shift på eftermiddagen. Så för att man hade så många barn och skolorna räckte inte till. Så samhället som hade inte infrastruktur för den här ökningen av befolkning. Och då började många familjer själva, framförallt liksom från människor som hade mindre pengar, själva började kontrollera liksom, med de verktyg som fanns. Och eftersom abort var förbjuden, faktiskt för första land i hela världen att män kom och tog en aktiv roll i att bidra med familjekontroller. Och då många, särskilt i fattiga familjer, började män själva göra vasektomi, vilket i inget annat land vi kan se att den här trenden finns. Men efter kriget, som ni märker liksom, efter 1990, ni ser att plötsligt liksom, hur befolkningen från 6 barn i familjen kommer till ungefär 2 barn, vilket gjorde att Iran i många internationella sammanhang fick mycket uppskattning att de har kunnat kontrollera befolkningen under kort tid så bra. Liksom. Men det här var ju mer många ser att tack vare liksom, att människor själva kände att de kan inte än att liksom, det skulle vara regimens bidrag. Men under de senaste åren liksom, regimen har återigen blivit orolig att den här muslimska befolkningen reduceras, och då har de börjat återigen med att bli mer restriktiva med abort och alla de här verktyg som finns för att kontrollera, och de vill gärna liksom utöka och understryka kvinnornas roll som mamma mycket mer än vanlig återigen. Så det här är liksom bara att det går inte att prata om liksom sexualpolitiken utan att prata om vad som händer med antal barn och hur man kontrollerar det här. 1983 kommer lagen att man obligatoriska slöja lagen offentlig, och om man inte respekterar hijabreglerna då får man straffet 74 piskor, och
Och under kriget, den här fokuset på beslöjade kroppen var mycket mer än någonsin, för att då den här beslöjade kroppen på något sätt representerade hela nationen. Och jag minns hur i nästan alla gator kunde man se stora slogan som är stora: min syster, din hijab är starkare, viktigare än min vapen. Så det är just att då måste jag är lika ansvarig för att skydda nationen. Och jag ser att hur det här fokuset har ändrats och har varit liksom väldigt liksom politiskt laddat. 1984, en speciell, den första liksom kommer att börja väldigt kontrollerat, man kontrollerar hijab, liksom en speciell patrull som kommer in i bilden, och de under alla dessa år det här fortsätter. Och en av aspekterna är det här 1984, liksom det här med hijab som är lika bra att jag öppnar upp här, att det är den ekonomiska aspekten av hijab som är otroligt stort, liksom både de här människorna som försörjer sig genom att bara kontrollera människors hijab på gatorna och överallt och rekommendera på olika arbetsplatser, och alla de här institutionerna som ska utbilda, allt reklam som pågår. För flera år sedan såg jag siffror som var gigantiska, att det är ju liksom en ekonomisk källa som bara att ta bort det här är ju, kommer ju betyda att många blir arbetslösa, och vad ska de göra? Så att den här ekonomiska aspekten av hijab är väldigt viktig också. Det är samma år temporary marriage, tillfälliga äktenskapet på persiska sire, på arabiska mute, den blev legal accepterat. Och i den här vevan är det intressant att jag tar upp något annat som kräver mycket diskussion, bara det, men bara jag öppnar upp att 1987 den första sex change, att Khomeini ger fatwa, ger tillåtelse att man ska kunna byta sex, den första transsexuella. Och det här är någonting som har skapat mycket debatt, och Iran i hela Mellanöstern är det mest sex change, sexoperation händer i Iran, och många från andra Mellanöstern kommer, och den här har blivit kritik, problematiserad på olika sätt som vi inte har tid att prata om det. 1989, det är lagen man ser att när det gäller att det har varit kritik för skilsmässa och männens totala rätt för skilsmässa, och sen kommer en lite undantag att kvinnor kan ansöka om skilsmässa i fyra fall. Det ena är att man kan, när männen är impotenta, när männen kan inte försörja sin familj, när männen är narkotikberoende, eller man använder ovanligt mycket våld. Och självklart alla de här grejerna är väldigt, väldigt svåra att bevisa i den iranska kontexten. Och anledningen jag ville gärna ta upp det här med skilsmässa, och det som jag tog upp är svårigheten att prata om iranska eller kvinnors situation i Iran och här, är att många gånger när man har den här bilden och tittar på vad lagen säger, då säger man att kvinnor kan inte skilja sig. Och sen då säger man okej, kvinnor som kommer hit då plötsligt liksom blir liberated tack vare västerländska kontext, svenska kontext, som skiljer sig. Men det är stor gap mellan det som finns inom lagen och hur människor lever sina liv. Jag menar, trots alla begränsningar som finns i iranska lagen, skilsmässa i iranska samhället har ökat fruktansvärt, är inte rätt ord att använda, men dramatiskt. I stora städer man pratar om upp till 50% av familjen äktenskap som går till skilsmässa.
Och även det är samma sak om man ska prata om ålder för äktenskap. Även om den iranska lagen säger att kvinnor eller flickor kan gifta sig när de är 13 år. Och pojkar kan gifta sig när de är 15 år. Medelåldern för äktenskap i stora städer ligger runt 25-26 år. Så att det här gapet av hur människor lever sina liv och vad ser lagen. Och den här komplexiteten när man använder de här formella siffrorna eller vad som står bidrar till den här felaktiga bilden som finns om kvinnor. Och en annan aspekt av det här att när vi bara använder den här lagen eller formella, då kan vi inte förstå att anledningen för skilsmässa till exempel för kvinnor som flyttar sig, kvinnor och män, kan inte bara beskriva att de har blivit västernaliserade. Ja, kvinnor i Iran också skiljer sig. Det är saker och ting händer här i svenska samhället. Också under de senaste 40 åren har det hänt stora förändringar i relation med familjelivet och skilsmässa. Och det har hänt i Iran också. Så att det här att man inte förklarar allting bara med displacement. Det är bara att människor har flyttat på sig och nu har de blivit liberated och tack vare att de har blivit svenskar. Och de här familjerna kanske skulle ha skilt sig även om de hade stannat i Iran som många andra. Så det är just att ta hänsyn till den aspekten är väldigt viktig. En annan komplexitet i relation med kvinnors utbildning är att kvinnorna, ett samhälle, ett regim som har försökt att liksom skicka kvinnors roll som mor är viktigaste. Kvinnors utbildning har blivit begränsad på alla sätt och nu har vi ungefär 60% av kvinnorna på studenterna i universitetet är kvinnor. Så man ser ju liksom vad saker och ting är. Stor gap mellan vad som regimen säger och vad som händer. Här kommer vi prata om slöja. Så vilken av rationalitet ligger bakom slöja? Sara Ahmed som är en historiker har tittat mycket på att liksom, vad ligger bakom slöjat. Det här att slöja är ingen islamisk uppfinning, det vet många av er säkert. Men vilken funktion har slöja filt historiskt? Att slöja har skapat en distinktion mellan respektabla kvinnor och icke-respektabla kvinnor som är tillgängliga till alla andra. Så att de kvinnor som bara slöja eller till och med var i privata sfären alltid, de var ju respektabla, men de som inte hade det, då var de tillgängliga till alla andra. Så att det här beslöjade kroppen har varit en markör av klasskillnader. När det gäller den iranska kontexten har vi väldigt komplex historia. Kvinnor som har varit tvungen att ta av slöjan 1935 av tidigare regimen, även om det har självklart funnits kvinnoaktivister själva, kvinnor som har tagit första steget att själva ta bort slöjan. Men 50 år senare kommer islamiska regimen och tvingar på det här. Och den här komplexa historien har gjort att det har konstituerat olika typer av femininitet och maskulinitet i iranska historia bara genom att titta på om kvinnor bär slöja eller inte. Så att den här slöjebärande eller icke-slöjebärande har ju återigen att man presenterar sig som traditionell, troende eller man är modern, progressiv. Så att slöja har skapat en distinktion mellan det moderna och traditionella. Och inte bara moderna traditionella kvinnlighet, även moderna traditionella manlighet. En man som har en fru eller syster eller mor som bär slöja eller bär inte slöja. Han kan säga att han är en troende man, han är en hedersfull man. Eller andra säger att jag är en progressiv man som tillåter mina systrar eller min mor eller min fru ha inte slöja. Så det skapar också olika sorter av femininitet och maskulinitet. Och jag är en hedersfull eller inte. Så att jag har skrivit in mitt arbete om olika funktioner som slöja har. Nu pratar jag bara om, vill prata om en av de aspekterna är segregation, funktion. Så den viktigaste funktion som slöja har är att skapa en segregation mellan kvinnlighet och manlighet. Den beslöjade kroppen signalerar
en mature femininity, för eftersom den kräver att tjejer redan från när de är 9 år gamla ska bära slöja, vilket de flesta gör när de är 7 år när de går till skolan. Och när kvinnorna måste bära slöja och komma till ett samhälle som är segregerat, för att en väldigt paradoxal koncept av slöja är att när regimen segregerar skolor, arbetsplatser, universitetet, bussar ska separeras, kvinnor ska sitta bak, män ska sitta framme, överallt, då kvinnor ska uppmuntras att gå till kvinnliga läkare, man ska ha kvinnliga lärare för att ha separerade skolor. Så människor börjar, eller kvinnor börjar komma i på offentliga platsen för att upprätthålla segregation. För att om vi ska kvinnliga, om vi säger att kvinnor ska gå till kvinnliga läkare, måste vi ha kvinnliga läkare. Om vi säger att vi tjejer måste gå till tjejskolor, då måste vi ha kvinnliga lärare. Så att kvinnor kommer till att bli utbildade, komma till offentliga platser och upprätthålla segregationen. Och flera forskare kallar sig att okej, då kommer kvinnor till offentliga platsen men bär slöja hela tiden. Och då kallas det portabel val. Att jag kommer ut med min beslöjade kropp, upprätthåller segregationen hela tiden. Och det här gör att liksom kvinnornas tillgång till publikplatsen är ju uppdelad till vad jag har tillgång till, vilka platser, vilka tider jag kan komma ut, så det är ju den här uppdelningen är hierarkisk. Ett exempel för att visa att hur islamiska regimen har väldigt smart använt den här segregerade funktionen för att kvinnor faktiskt kommer att utbilda sig och upprätthålla segregation är att 2005 hände en brand i en flickskola i Saudiarabien. Och 15 flickor dog i den här branden för att brandpersonalen fick inte ens gå och rädda de här flickorna. Vad islamiska regimen gjorde strax efteråt var att uppmuntra att kvinnor skulle bli brandpersonal. Så att de kommer ut för att upprätthålla segregationen. Hela den urbana samhället har också formats utifrån hijabregler. Att man har hela arkitekturen i iranska samhället baserat på segregation. Att man kan inte till exempel bygga fönster som är börjar från golvet utan måste vara 170 cm högt för att man ska inte kunna se. Man har separerade parker, female only park. Så att hela den urbana stället är också segregerat. En annan aspekt är att i relation med slöja som är väldigt viktig. Innan revolutionen vi hade kvinnor som hade slöja och kvinnor som inte hade slöja. Ba hijab och bi hijab. Veiled, unveiled. Efter revolutionen när alla var tvungna att bära slöja, då fanns ingen bi hijab egentligen. Då skapade regimen en ny koncept, så kallad bath hijab. Då betyder att du hela tiden kan ju bli bättre. Och som du ser i den här bilden, liksom beroende på vilka delar av din kropp, vilken färg du använder, om du har solglasögon eller inte. Så i den här praktiken av bad hijabi ingår så många olika saker och du kan alltid bli bättre. Därför hela din beteende måste gå igenom hijabization. Så att det räcker inte att du har slöja. Du sätter att du skrattar, om du inte skrattar, du tittar, du pratar. Också måste hela tiden vara hijabiserad. Och det här gör att även de kvinnorna som inte tror på hijab, så pratar de om att men kvinnors kyskhet har inget att göra med slöja. Och de ifrågasätter aldrig att vem är ni som ska bestämma över vår kyskhet? Så därför många icke-troende eller leftist kvinnor, de blev mer hijabiserade i sitt beteende för att visa att de var lika kyska som de andra. Självklart den här liksom har visat många protester under alla dessa år. Liksom man har 1 miljon signature. Liksom att ni ser att det här kvinnliga poliser som misshandlar kvinnor, som visar motstånd till kvinnliga regler. I individuella planer liksom man ser liksom alla de här olika kvinnor som flyttar på gränserna. En annan aspekt, jag sa att hijab är mycket ekonomiska aspekten.
kontrollen över hijab har också en klassaspekt. För att sanningen är att liksom de här kvinnor och män som bor i norra delen av Teheran till exempel, som är väl rika människor bor, de kan alltid betala böter, särskilt i en korrupt samhälle som Iran, en korrupt regim. De betalar böter, de har sina blandade fester, men däremot de våldsamma bilder som vi ser som händer med kvinnor som blir misshandlade och kontrollerade av polisen ofta händer i södra delen av Teheran till exempel. Här skulle jag gärna vilja ta ett exempel av hur slöjan används för att nedvärdera män. Här ser vi bilden av en studentaktivist, Majid Tavakkoli, som blev arresterad 2009. Och regimen påstod att han flyttade först genom att ta en chador, en veil, på sig för att inte bli igenkänd. Senare, för att de skulle nedvärdera honom, då satt han, de tog en bild med honom med den här slöjan och för att visa hur, ja, för att nedvärdera honom helt enkelt. Efter det, en av de första publika stöden som kom från iranska män, att många kom ut och sa I am Majid Tavakkoli, och många satt sina bilder på internet för att visa att, liksom, att ni kan inte nedvärdera oss genom att använda. Andra protest som har pågått, det är ju den viktigaste som har hänt 2018, och enligt mig en av de vackraste protesten som är som en artistisk presentation, det är Vida Mubahed som 2018 ensam själv bara gick och stod ut på en electricity box liksom, och tog en pinne med sin slöja. Och gjorde ingenting, bara hela hennes närvaro bara där. Och hon självklart blev arresterad och hon gjorde det i så kallade revolution street. Efter det många andra kvinnor började göra det, liksom det här med revolution street girl liksom, som fortsatte. Och sen har vi sett de här bilderna som de här dagarna har vi sett. Så att jag vill ge liksom en bild bakom det här, liksom att den har inte hänt från ingenstans. Och det finns ju väldigt artistiska representationer av att många artister har börjat visa, liksom blanda ihop moderna och traditionella liksom element tillsammans i sina presentation. Visat att när kvinnor ska bara kopplas till hemmet, köket, liksom bara ifrågasätter det här. Och hur den påverkar deras identitet. Shirin Neshat arbete i diaspora som många känner. Så det är många artistiska presentationer av det här. Självklart fashion and veil som är en hett topic av sig, för sig själv. Så att den här är ju någonting som bara hela tiden fortsatt och gått. Jag tror att jag avslutar med att läsa bara ett annat minne av mig själv. Och sen jag tror att jag redan gått över tiden. Så att det här är, the year is 1985. Så att året är 1985. Jag tittar ut genom flygplatsfönstret och ser den stökiga metropolen Teheran som vaknar i gryningen den sista dagen i oktober. Allt känns tung. Mina ögon är fyllda av tårar och en fråga snurrar envis i mitt huvud. Kommer jag någonsin att se den här stan igen? Den frågan har fortfarande inte fått något svar. Planet är på väg till Europa. Strax innan vi passerar den iranska gränsen står ett stort antal kvinnor i kö till toaletterna. Efter toalettbesöken har deras utseende förändrats. Huvuddukarna har försvunnit, deras hår har kammats och deras ansikte är sminkade. Så småningom tar också jag av mig den mörkblåa sjalen som jag har tvingats bära de senaste 5 åren som en symbol för kyskhet. Planet landar och för första gången i mitt liv sätter jag mina fötter utanför Iran. Osäker följer jag folkmassan, går förbi ett stort glasfönster där jag möter min egen förväntansfulla blick. Jag stannar en stund och trycker slöjan och den långa svarta tuniken djupt ner i ryggsäcken. Jag är en nyanländ flykting, helt fylld av oro inför min osäkra framtid. Slöjan är inte det viktigaste som engagerar mitt sinne vid den tiden och jag hade ingen aning om att jag senare skulle komma att ägna tid som forskare åt att skriva och reflektera över exakt vad det innebär att bära en sådan. Senare ansåg jag att betydelsen av slöjan på ett personligt plan låg mycket djupare än att
än det tygstycket som jag så mekaniskt tryckte ner i min ryggsäck. Förmodligen var det därför som jag mer än decennium senare började intressera mig för kvinnors uppfattning om sina kroppar och sin sexualitet. Och nu står jag framför er och pratar om hur samma slöja ligger bakom världens första feministiska revolution. Så, tack för Tanne. Vilken otroligt stark föreläsning. Då vill jag tacka dig. Ska se. Man får gärna ställa några frågor. Det finns fortfarande, vi har dragit över lite, men om man har en fråga får man jättegärna ställa den. Om inte så vill jag säga tusen tack till dig för att han är. Och så vill jag också passa på att tipsa om Stockholms kvinnohistoriska samtidsdokumentation som vi har just nu, där vi samlar in berättelser och tankar, reflektioner om vad som händer i Iran. Man kan bidra med både text, bild och ljud och video, och man kan lämna in anonymt om man vill, och allt det som liksom man bidrar med kan bli ett tidsdokument som kan användas i forskning och utställningar i framtiden. Ska vi se. Då har vi fått en fråga här. Och det är för att han, om du har tips på litteratur som är mer folkbildande inom detta ämne. Ja, det finns hur mycket litteratur som helst. Det beror på om det vill vara om slöja och om iranska historia. Så det, jag vet inte riktigt vilken aspekt du är intresserad av. Men det, bara googla fram och det finns mycket. Jag vet inte vad jag ska säga. Du får skriva mejl till mig om vad du vill. Jag kanske kan hjälpa till. Mm. Och så har vi fått en fråga här som är de protester vi ser nu något som genomsyrar samtliga samhällsklasser? Åtminstone jämförelse med andra protester, man ser att de här protesterna är mer inkluderande både när det gäller olika etniska grupper och även klassaspekten. Och klass är självklart en väldigt svårt fråga att prata om nu för tiden i iranska samhället som många andra samhällen, för att vi har en stor antal av våra studenter liksom på grund av inflation och den ekonomiska situationen, det är 40% under poverty line. Så det är många välutbildade som är liksom under poverty line. Liksom. Så det är just det här att de som är ute och de är studenter, därför är de inte liksom, ekonomiskt underordnade människor är en väldigt felaktig bild också. Men den här rörelsen, det som händer de här dagarna, är mer inkluderande när det är olika samhällsskiss, skulle jag påstå. Ja, då vill jag tacka för en superbra historielektion. Och den kommer läggas ut i sin helhet i efterhand på kvinnohistoriska.se. Och då kommer den också vara textad på engelska och svenska. Så, tusen tack! Tack för det. Hej då allihopa! Tack.